Här finns det yta för Josef Ceesay. Men känslan i den här matchen är i alla fall att vi kommer få se något mål, tror jag. Men sen åt vilket håll där vet jag inte, men Helsingborg som... För Häcken. Diskerud. Svensson nickar ner centralt, men Per har... Diskerud, bra bollvinst. Kan man se nu, Diskerud. Tar med sig bollen i straffområdet och släpper den för Svensson. Det är tredje gången i rad här. Vi ser Mjällby bara få slå ifrån sig bollen. Ingen adress på de här passningarna. Vad säger Andersson, får in bollen nära till Henriksson. Situationer, man skapar några fasta, några långa inkast, några hörner. Och helt plötsligt, vips, så har man gjort mål. Så just att... Fiskerud. Gero. Olsson in. Gigovic. Diskerud här. Vilken träff nu. Fart en mål på den mål. Helsingborg har vänt. Losten. Sen så skjuter den bra. Men det är precis där. Eriksson är beredd. Med det här. Diskerud med nästa. Lyfter in. Och styrning. Och det är så nära. Det är så oerhört nära för Helsingborg. Skarvat också. Där har Henrik klutat över. Jo, just Helsingborg från var. Titta på Lindegard, ingen Lindegard och ingen landslagskapten Granqvist heller. Det är klart att det påverkar vilket... ...för Augustinsson istället. Balanserar på linjen. Skickligt gjort av Augustinsson som driver förbi både en och två. Helsingborgs spelare innan Diskerud kliver upp. Och så Andersson. Jagas av Karolmets, får den ändå vidare till Fandenhyk. Diskerud här, då kan det bli någonting för Helsingborg. Diskerud ut mot Josef Ceesay. Martin Olsson då här ute, det är inte ofta mittbackar slår hörnor, men det är så det fungerar här. Med det goda vänsterinlägget som kommer. Ja, det blir riktigt farligt! Det blir till och med mål ifrån Mix Diskerud! Ja, nog har han en god vänsterfot, Martin Olsson. Och Diskerud hänger ju vid den bortre stolpen där, som om han aldrig gjort något annat. Väldigt vacker serve från början. Och stannar som är så gita och väckiga i Sirius. Tänkte att det kommer en stor yta. Diskerud möter upp den perfekt. Se på den här spänsen. Han är lite bakom, kommer in, hoppar upp. Jättefin och briljant serve av Martin Olsson. Börja om mot Diskerud. Bra boll. Läng från Diskerud. Och det blir farligt för Fandenhyk! Stor räddning. Utan att egentligen skapa några jättefarliga lägen så tycker det ändå ser bra ut. Diskerud till Svensson. Felträmme. Brandrups boll. Skarvas av Jönsson. Diskerud skjuter. Långt ifrån. Andersson som vid poäng här går upp i serieledning. Framför Henriksson med elegant vändning. Diskerud. Petar efter Alam Lawi som nickar den här mot mål. Perry. Diskerud är ur position. Men han löser det där. Diskerud här. Armin! Hjälp han! Diskerud. Till Eriksson. Ja, till en hörna. Right. Har nästa löpning också mot Soka. Soka är steget före och får hjälp av Diskerud. Hero. Diskerud, in framför Bok, kontrollerat också för att hålla bollen i spel. Gero. Den som fyller på vänsterkanten, in med bollen istället mot Fandenhyk, men Tobias Karlsson högt i den duellen. Diskerud skjuter, rätt bra skott som Viktor Noring tvingas tippa över ribban. Ja, ett jättebra avslut av Diskerud. Men passningen rakt i gapet på Mix Diskerud och Helsingborg
får tillbaka bollen. Ny boll här då mot Adam Eriksson som inte lyckas fatta den här bollen. Jätteboll öppning. Diskerun lägger den mot Fanden Hurk. Spelar också så det finns tid att jobba på. Kalle Johansson vinner en ny nickduell. Diskerun med ny boll in i straffområdet här då mot Adam Eriksson. I blåvitt Yusuf Osana. Men misslyckat här två gånger idag. Ingen avblåsning när Bjärsmyr är uppe på Fanden Hurk. Och så är det denna kväll, den här killen, 89. Och just Diskerud som kan ta den av Ajers. Och är det Max Svensson då? Sen vad kan hända här. Martin Olsson har lagt upp bollen. Och här finns läge för Diskerud som drar till. Och var hamnar den där bollen? Förbi Gigovic som fanns...